Ja, hej allihopa! Då tycker jag att vi nu startar dagens webbinarium. Och då återigen, hej och välkomna till webbinariet idag som kommer att handla om Unikum förskola på 30 minuter. En vanlig dag på förskolan. Med mig idag så har jag Ebba som kommer ta hand om frågorna i funktionen Q och A som ni jättegärna får använda. Den finns på lite olika ställen, men den är formad som då två pratbubblor där det då står Q och A. Så den får ni jättegärna använda om ni har lite frågor och ju fler frågor desto bättre. Men om du kommer på frågor på efterhand så går det då givetvis jättebra att mejla mig och min mejladress kommer att komma på slutet av den här presentationen. Så då tänker jag att vi kan starta igång. Låt oss då börja prata om den röda tråden i Unikum som vi gärna vill berätta om. Så i Unikum så vill vi då gärna skapa en röd tråd för lärande och kvalitet, där vi redan i förskolan då lägger grunden för det fortsatta lärandet i skolan. Och Unikum finns till för alla skolformer, så från förskola till vuxenutbildning. Och oavsett vart man är, beroende på om man då är en kommun som är Unikum då naturligtvis, så följer då all dokumentation med barnet. Så med andra ord, dokumentationer, kommentarer, samtal och mycket annat som är då kopplat till barnet följer då med. Så till exempel när ett barn går från förskolan till grundskolan så följer all dokumentation automatiskt med. Och det är också värt att nämna att om en elev byter klass eller skola så följer ju all information också med. Och naturligtvis, detta gäller ju då om kommunen i fråga har Unikum. Men har man då alla bitar så blir det då väldigt enkelt att följa upp progression, utveckling och lärande över tid. Så där ska jag ta min muspekare. Och när det kommer till just förskolan så arbetar vi då mycket ut efter det systematiska kvalitetshjulet. Och vi har då utvecklat våra funktioner för att man då ska kunna använda Unikum då som ett komplement till det systematiska kvalitetsarbetet och kunna använda Unikum för att kunna använda alla de olika delarna som finns helt enkelt. Och jag kommer gå igenom mer hur man skulle kunna arbeta med Unikum för att få snurr på det systematiska kvalitetsarbetet. Men vi har då funktioner för att man då ska kunna arbeta i Unikum och flytta från permen eller från olika mappar och göra allting då i Unikum. Och nu när jag ska gå igenom för att kunna exemplifiera extra mycket så tänkte jag då gå igenom personerna som vi ser framför oss. Så i förskolan Tornet från vänster så har vi då Lina följt av rektor Samira och pedagogen Ola. Och tillsammans ser de till då att barnet, då bland annat Bia till höger, får utvecklande, lärorika och inte minst roliga dagar i förskolan. Som pappa Peter sen kan få ta del av i appen Unikum Familj. Och hur kan då en vanlig dag i förskolan se ut? Jo, den kan se ut då på följande sätt. Att på morgonen så tar Lina och Ola emot barnen. Och under dagen så sker då massor med olika aktiviteter som måste dokumenteras. Och därefter så reflekterar och analyserar Lina och Ola tillsammans för att utveckla aktiviteterna framåt och även då planeringen naturligtvis. Men att ha en god samverkan med föräldrarna är väldigt, väldigt viktig. Så att Lina och Ola är måna om att föräldrarna ska få ta del av den information som de behöver. Och att då kunna följa sina barns utveckling och lärande då direkt. Och då, så om vi då ska utgå ifrån det systematiska kvalitetsarbetet så, och kunna få snurr på det, så kan vi börja då med steget genomföra. Och där kan de då dokumentera och visa med foto, film, text och ljud de aktiviteter som de har gjort och planerat och genomfört. Och det kan de då göra genom en funktion som heter lärloggar. Och att följa upp, så under uppföljningsfasen kan Lina och Ola enkelt följa upp det de har dokumenterat. Så i direkt anslutning till den planering och dokumentation som de har gjort så kan de reflektera och utbyta tankar och idéer kring hur de olika aktiviteterna och planeringarna har fungerat. Men då ännu viktigare hur man då ska kunna gå vidare med de aktiviteter och planeringarna som man har och hur man då eventuellt skulle kunna göra dem annorlunda till nästa gång.
Och under det analyserande så kan man då med stöd av sin dokumentation i direkt anslutning till planeringen skriva ner sin utvärdering och analys. Och den ser ni då längst ner till höger. Så att alla de här olika delarna det följer då. Så genomföra längst upp till vänster, följa upp längst upp till höger och analysera längst ner till höger. Och nu hoppar vi vidare till planera. Så när de har gjort hela arbetet så blir det då jättesmidigt att göra en planering som utvecklar verksamheten. Och det här kan då skapa intressanta och tilltalande pedagogiska planeringar som man kan koppla till läroplanens mål. Och på så sätt är det här då ett exempel på hur man då kan följa upp, analysera, planera och genomföra. Men sist men inte minst, och det här är då också en väldigt viktig del i det systematiska kvalitetsarbetet, så är det då att ha en bra dialog med föräldrarna. Och dialogen med föräldrarna underlättas eftersom att de är då appen Unicum Familj. För allt samlat på ett och samma ställe. Så förutom det som ni ser på den här sidan så är det även dokumentation för utvecklingssamtalet. Och så är det då väldigt lätt att skicka ut information och datum för föräldrarna att komma ihåg. Så då hoppar vi vidare då. Så i Unicum finns det då en funktion för smidig incheckning. Och nu när Lina har, när dagen börjar, så börjar nu barnen trilla in i förskolan med sina föräldrar. Och det ser man ju då att redan nu så ser man då att Emma har blivit frånvaroanmäld då av sina föräldrar. Så då vet då Lina att henne behöver vi inte räkna med. Men vidare så kan då Lina då checka in och checka ut de barnen som finns och även då räkna in genom då en enkel funktion som finns då i Unicum då när barnen kommer. Och det här är då en funktion som vi utvecklar kontinuerligt och som alltid kommer bli lite bättre. Jag kommer lite senare också berätta vad som komma skall i Unicum också i form av scheman. Vidare så har vi då själva dokumentationen av de olika aktiviteterna som då heter lärloggar. Och som ni ser så påminner det då väldigt mycket om mycket annat som man gör då i sociala medier eller mejl i form av utformningen då här till vänster. Så att här kan man då göra, lägga in en rubrik och innehåll och lägga in bilder och naturligtvis skriva text. Och man kan då även lägga in då bilder och filmer och då ljud om man då skulle vilja låta barnen i det här exemplet och berätta vad är det de upplever och ser. Och där till höger, där sker då det intressanta. Så här kan man då koppla in läroplansmål, planeringar, välja översiktsbilder och etiketter exempelvis. Och där vill jag fastna lite på just läroplansmålen och trycka på att det är lite mer än att bara lägga in ett läroplansmål. Genom att lägga in ett läroplansmål så kan man då också göra den så kallade uppföljningen sen då, då Unicum sen då registrerar de läroplansmålen som man lägger in så att man då enkelt kan följa upp de olika läroplansmålen kopplat till de olika planeringarna. Och det kommer jag också gå igenom sen i Unicum och sen lite senare då i den här presentationen. Så det här är då en funktion för att då kunna dokumentera de aktiviteter som finns. Och sen nu när det börjar bli lite senare på dagen så kan då på eftermiddagen Ola och Lina under sin planeringsreflektionstid skriva ner alla sina reflektioner kring planeringen. Och det här innebär att de då sparar tid, väldigt, väldigt mycket tid eftersom att de redan har tagit del av varandras reflektioner under lärloggarna som vi var på föregående bild. Där kan man då se de reflektioner som man också har gjort och det är då bara till för pedagogerna. Och så ser vi då här att Samira flikar in och hejar på. Så det här blir då som ett klassiskt flöde då för att, och lite roligare sätt att kunna reflektera och analysera på. Och sen så är det då jättesmidigt som ni då ser här. Det är då till vänster bakom gubbarna. Så och då är det då superenkelt att skriva ner analysen under planeringen då. Och det här innebär ju då att allting blir samlat på ett och samma ställe. Och det är då viktigt då för då kommande bilder som jag ska visa. För det innebär ju då att man då genom funktionen lärområden som är en väldigt ny funktion i Unicum kan samla de olika delarna. Så att då ser man då att det har gjorts exempelvis under kommunikation så har det gjort 5 planeringar. Och sen så har det gjort lite lärloggar, reflektioner och 2 analyser.
Och sen så kan man då kika vidare. Jag ska gå in sen i Unicum och visa hur det ser ut. Men under lärområden så kan Lina och Ola få stöd till att samla underlag. Och det gör det enklare för dem att överblicka dokumentationen. Så från planering till analyser helt enkelt. Och varje lärområde är kopplat till de då önskade målen som man då satt upp i läroplanen. Och samlar då all dokumentation automatiskt kopplat till de olika målen. Och då samlas det då under ett och samma ställe. Så att om man då ser ett lärområde som en magnet. Och sen så om man då ser läroplansmålen som det som då triggar magneten. Så kan man då se detta. Så att om man då väljer några läroplansmål så kommer man då samla alla de lärloggar och planeringar, reflektioner och analyser kopplade till de läroplansmålen under det namnet man då döper lärområdet till. Och det gör ju då att överblicken blir väldigt tydlig och man då enkelt kan se hur många planeringar, lärloggar, reflektioner och analyser som är kopplade till ett lärområde. Och det här är då ett annat sätt för att få en sammanställning, eller ett annat sätt menar jag att få en sammanställning är då levande läroplan. Så att förutom att man då kan samla det genom lärområden så kan man då få ett facit rakt upp och ner. Och då kopplat till de olika läroplansmålen. Och det får man ju då komma ihåg då att i några föregående bilder att när man då kopplar läroplansmålen så sker då någonting automatiskt i bakgrunden. Och det är då det här som sker. Så genom levande läroplan så får man då en tydlig och överskådlig funktion i Unicum. Och det kompletterar ju då lärområden för att se hur man då ligger till i det systematiska kvalitetsarbetet och kan innebära då att man får en bra uppföljning kring det systematiska kvalitetsarbetet och att man då eventuellt som rektor eller som pedagog ser vart det behöver göras insatser någonstans. Och den hjälper då Lina och Ola att följa upp och hålla koll på hela det systematiska kvalitetsarbetet som sagt. Och det går snabbt och enkelt att filtrera på tid för att se under vilken period som man har jobbat och även då de som man inte har jobbat med. Så, med andra ord, om man då exempelvis ser då målet självständighet och tillit till sin egen förmåga, där har det inte skett någonting, då kan man enkelt markera den och söka på planeringar och då hamna i någonting som då är väldigt unikt för Unicum. Och det är då den så kallade skolbanken. Och här kan då Lina och Ola hitta flera spännande planeringar som de kan både kopiera och bearbeta som så att det passar just deras barngrupp som de jobbar med. Och det är då skönt att kunna få inspiration och tips från andra förskolor runt om i hela Sverige. För i Unicum så tror vi då på det kollegiala lärandet och att det inte ska spela någon roll om man sitter nere i Skåne eller om man sitter uppe i Norrland eller om man är fristående eller kommunal. Man ska kunna ta del av varandras planeringsmallar och att man ska kunna inspireras av varandra. För i slutändan så tror vi då på att det är och vi utvecklar då alltid verktygen för barnets skull. Så det är därför vi har byggt skolbanken då, så att man ska då kunna inspirera varandra och enkelt då kunna få fram material i skolbanken. Och man kan då använda sig av den mall som man tagit fram för att det ska vara enkelt att känna igen sig oavsett vilken avdelning man jobbar på. Så det underlättar också arbetet med att skapa likvärdighet och att höja kvaliteten på förskolan. Och att hela tiden utvecklas och lära är viktigt både för barn och pedagoger. Så därför tror vi då på att planeringen som pedagoger skapar blir kvar i Unicum och i skolbanken tills den dagen man då eventuellt pensionerar dem. Och på så sätt kan pedagoger inspirera och lära av varandra. Och framförallt att spara tid genom att använda egna och andras planeringar som finns då i skolbanken. Så det här underlättar ju då planeringstiden avsevärt genom att då kunna använda skolbanken och att istället för att man gör en väldigt, väldigt bra planeringsmall och att den hamnar då i en perm som med tiden kanske får lite damm på sig. Och så naturligtvis så är ju då dialogen med föräldrarna väldigt, väldigt viktig. Så under planeringstiden, efter man har suttit i skolbanken exempelvis, så passar Lina också på att skriva information om att de ska iväg på en utflykt till biblioteket. Och för att vårdnadshavarna lätt ska komma ihåg utflykten så skriver pedagogen Lina ett tidsatt meddelande i gruppen i Unicum. Och det tidsatta meddelandet dyker då upp i listan för kom ihåg och meddelande då för föräldern. Så som ni ser här så allt det viktigaste samlas då längst upp i appen Unicum familj. Och det man har markerat som viktigt hamnar då högst upp. Och det innebär då att föräldrarna får en bra översikt över de aktiviteter och datum att komma ihåg.
Och Lina har då lite tid kvar på sin planeringstid och bjuder då in pappa Peter till samtalet med Bea. Och här får ju då Lina en bra översikt över hela samtalsprocessen då allting är samlat på ett och samma ställe. Från förberedelserna i förskolan och förberedelserna och förberedelse för föräldrarna är hemma i hemmet så kan man då ta fram en mall som förskolan då använder sig av. Och jag ska då visa lite senare då hur denna ser ut då i Unicum. Men det här blir då en vanlig dag i förskolan helt enkelt. Så om vi då sammanfattar så har jag då visat hur närvarodelen ser ut och hur man då kan dokumentera aktiviteter, hur man kan följa upp aktiviteterna, hur man kan hitta inspiration i skolbanken och även då hur man har en bra dialog med föräldrarna. Och en sak till som jag ska gå igenom innan jag då börjar visa i Unicum, det är då att vi kommer inför årsskiftet över vårt mål att kunna ha schema som tillval i Unicum då också. Så att man då kan få en översikt kring de olika barnens tider i skolan. Och att då kunna gå tillbaka och se närvaro på de olika barnen. Och att föräldrarna då ska kunna lägga in sina tider. Och att skolan då ska kunna lägga in sina öppettider då. Så det här kommer jag då skicka ut mer information om då efter webbinariet till er om ni skulle vara nyfikna på hur våra scheman och närvarofunktioner ser ut och kommer se ut. Så, men då säger jag så här att vi hoppar nu in och då ska jag gå igenom alla de bitarna som jag visat nu men gå igenom dem i Unicum så att ni då ser hur det ser ut. Så vi börjar då med själva närvarofunktionen. Men vi börjar med lite roligare, vi byter tema. Jag vill ha ett jultema nu för att jag känner mig lite julig idag. Så, och så här ser det då ut när man då hoppar in på en närvarofunktion. Vi såg ju tidigare att Emma Wik, hon var frånvarorapporterad. Och så att vi kan göra samma sak här. Så. Så vi ser att Emma inte är här. Och för att då närvaromarkera eller checka in barn. Så har man två alternativ i Unicum. Det ena är att man då, om man låt säga att man är på en padda, så håller man in barnet. Och då naturligtvis så är min dator lite seg. Så. Och då lyckades jag klicka två gånger så. Men Adrian, om jag håller in så blir Adrian incheckad. Och samma sak med Tuva. Om det skulle exempelvis vara som så att, nu säger vi då pappa Peter kommer och säger då att mormor hämtar så kan man då skriva det här då, mormor hämtar. Och så kan man enkelt då checka in barnen och även då räkna in om det skulle vara någonting man vill göra då. Så, och det här är då själva närvarofunktionen. Sen så gick vi vidare till hur man dokumenterar aktiviteter. Och det som sagt gör man i lärloggarna. Och det kan man hitta på olika ställen. Antingen då på sin startsida som man kommer in på. Och då är allting samlat som ett stort flöde. Och då kan man då hitta de tidigare som man har gjort. Så att jag tror att vi använder det här som exempel. Favoritsånger och sagor på olika språk. Så då kan vi ta den. Ja, nu hoppar vi in på en tidigare aktivitet och så redigerar vi den för så vi har lite innehåll. Och som tidigare nämnt så allting här till vänster är redigerbart och påminner då om ett mejl eller någonting som man ser på Facebook och dylikt. Allting är redigerbart. Och då kan man direkt i bilderna beskära, men man kan även blurra barnen då. Så att låt säga att det är Bia som sitter i mitten och hennes kompisar till vänster och höger så kan man då blurra. Och det är här till vänster det intressanta börjar ske. Som tidigare nämnt så när man kopplar in en läroplanskoppling så sker det då någonting i bakgrunden också. Så om jag då söker på språk exempelvis så får jag då fram de här olika målen här. Så att då kan jag så där exempelvis klicka ut och klicka in lite läroplansmål. Och som ni ser då samlas allting då här till höger. Och om jag då även vill koppla emot en planering, vilket då är väldigt bra om man har, så kan man då även göra det, för det är ett bra sätt då att kunna få koll på det systematiska kvalitetsarbetet. Och här ser vi då att det är tre planeringar som man har då kopplats på. Hej, hola, ni hao, bonjour och bokstavsresan, en resa i bokstavernas värld. Och tornets utbildningsplan.
och vem det ska visas för här längst ner. Och så sparar man. Och så sparas det då här. Och då pratade vi sen om själva uppföljningen. Men jag tänkte först gå vidare då till planering och skolbanken. Så i Unicum hade vi någonting som heter skolbanken. Och i skolbanken så kan man då hitta samtliga då planeringsmallar som har gjorts i hela Sverige. Och det här är då ett demomiljö, så här har vi bara 88 stycken. Och då kan det finnas lite olika, typ som förskolans utbildningsplanering, uppstart, väder, vindprojekt, här kommer Astrid Lindgren. Och så kanske man ser då att en annan verksamhet har jobbat med det. Och då kan man enkelt kopiera eller tilldela direkt på gruppen då, om man skulle vilja göra det. Eller så kan man kopiera och så kan man ändra och göra den till sin egen. Och sen kan man naturligtvis skapa en planering rakt från grunden om man vill göra det då, genom att klicka på skapa ny. Så det var lite kort om skolbanken. Men nu tänker jag att vi då hoppar in på själva uppföljningen. För nu låtsas vi som att vi har skapat en planering, vi har gjort en lärlogg och vi har skapat ett lärområde då. Som jag nämnde tidigare så är ett lärområde som en magnet. Och du ställer då in magneten för vilka läroplansmål som man då vill att man ska dra dit till sitt lärområde. Så att om vi ser då kommunikationer så har vi då valt att göra 5 läroplanskopplingar. Och det innebär då att alla planeringar och lärloggar som har de här 5 läroplanskopplingarna kommer att samla då all dokumentation på ett samma ställe så att ni då kan följa upp det. Så att om man då styr upp det på följande sätt, då blir det också då ett väldigt strukturerat sätt då att kunna följa upp progression. Och då kan man se då de olika planeringar som vi har gjort, som bokstavsresan som vi har pratat om, den här lärloggen som vi precis satt i och även då andra. Och även då de reflektioner som är kopplade till detta och de analyser. Så det här är då även för ni som är nya i Unicum och ni som använder Unicum, det är en väldigt ny funktion. Så att om ni inte har börjat med den så kika gärna in på den, för den är då väldigt, väldigt, ja, jag gillar den väldigt, väldigt mycket. Och oftast när jag går igenom den här funktionen då med de som använder Unicum så brukar man tillsammans kunna komma på väldigt roliga sätt att kunna samla ihop lite olika lärområden på. Men det finns också ett annat sätt då, det är ju då genom undervisningsfunktionen. Och här samlas då alla de olika planeringarna, lärloggarna, reflektionerna, analyserna kring de olika läroplansmålen. Och då kan man då enkelt söka på ett läroplansmål om man då ser att vi behöver göra en aktivitet här. För då ser vi då att det är lite tomma rutor. Då kan man söka på planeringarna och då hamnar man då i skolbanken igen då med det här läroplansmålet. Och nu är vi då i en demomiljö, så nu syns det ingenting. Men i riktiga Unicum då hade det nog kommit fram ett hundratals, om inte tusentals planeringar och planeringsmallar. Samtalet är då en funktion i Unicum för att kunna... Försvann jag där? Nu kanske jag är tillbaks, hoppas jag. Jag ska för säkerhets skull då koppla in mitt headset då till en laddare. Det kändes som att den här dog, så att jag ber om ursäkt. Det tar bara någon minut. Ska jag bara koppla in här. Ska hoppa in i chatten också så se att ni verkligen hör mig nu. Sådär. Hör ni mig fortfarande? Bra. Så, bra, då fortsätter vi. Bra, så att sist men inte minst så har vi då en funktion i Unicum som då heter samtalet. Och det här är då någonting som man oftast börjar, om man då är ny i Unicum och man är en enskild förskola, någonting då man börjar hoppa in på lite senare. Men det är då en väldigt bra funktion för att kunna då få en bra översikt kring vart man ligger till i samtalsprocessen och att då kunna involvera föräldrar. Och här ser man då en översikt kring vart man ligger i själva processen. Är det mörkgrönt så är man klar. Så för Bias fall så ser man då att både förskolan och hemmet är då klara. Så då är det då dags för samtalet. Och så kan man då boka tid. Sådär. Och man kan då även se föreslagna tider som man kan boka in sig på.
Hoppar vi in på BIA så blir då allting samlat på ett och samma ställe. Och jag kan då välja att visa lite olika saker. Så här kan jag då välja material så att allting som då BIA är taggat i alla lärloggar och planeringar kan jag då koppla in på BIA. Och det är bara saker som är kopplade till BIA och i gruppen isbjörnarna som samlas här då, så att man enkelt kan välja upp lite olika saker här. Så som planering och lärloggar. Man kan se tidigare överenskommelser. Förslag, jobba med klossar. Och är genomfört från tidigare samtal. Ge BIA fortsatt utmaningar i intresset för bygg och konstruktion. Och lägga till noteringar. Kan man även göra här längst ner. Så, då har jag väldigt snabbt gått igenom de olika funktionerna som finns i Unicum. Jag kan tänka mig att det kan finnas lite frågor, dels för ni som är nyfikna på Unicum och dels för er då som använder Unicum som har lite som undrar lite grann nu när jag har gått igenom. Så, men sammanfattningen är att Unicum är väldigt lätt för pedagoger och framförallt då när det kommer till dokumentationen och att få koll på det systematiska kvalitetsarbetet där ju då vi, eller används då våra funktioner väldigt flitigt. Och det är ju då ett väldigt tydligt sätt och att kunna göra det systematiska kvalitetsarbetet tydligare och framförallt lite roligare. För att det, man ser ju väldigt snabbt vart där man behöver lägga in sina åtgärder då. Både då som pedagog eller gruppledare eller om det är då rektor som ser detta. Och detta är då en lättanvänd app för föräldrarna att använda. Och den utvecklar vi då kontinuerligt. Och det är nya funktioner som kommer in lite hela tiden för att vi alltid ska göra det så lättanvänt som möjligt för föräldrarna då helt enkelt. Och som tidigare nämnt då som är då ett verktyg som gör SKA-arbetet smidigare. Och innan jag hoppar över till frågorna så tänkte jag bara säga att jag kommer skicka ut en mail med presentationen. Oj, det här är då en gammal slide så jag som inte uppdaterat. Så att strunta i punkt nummer 2. Jag har tydligen använt en tidigare presentation. Men nummer 3 så är att för er som är nya så går det att prova Unicum gratis i 45 dagar i sin förskola. Och det är då kan du se mer information på unicum.net/förskola. Ni kan prova för stödinsatser i förskolan genom att mejla hejförskola@unicum.net. Och naturligtvis kan ni då även alltid mejla mig om ni har lite frågor eller om ni vill prova Unicum eller om ni vill helt enkelt ha lite frågor gällande de olika delarna som jag har gått igenom idag. Och sen så för er som kommer från kommuner så går det alltid jättebra då naturligtvis att höra av er till en lokalt Unicum-ansvarige eller den som då är då kundansvarig för kommunen. Så, har vi några frågor, Ebba? Det har vi. Här är en fråga. Kan rektor få en samlad bild över sin förskola när det gäller SKA? Går det också att se på huvudmannanivå på något vis? Ja, självklart. Så det finns ju då lite olika sätt. Och att då få själva sammanställningen. Ja, antingen så kan man då gå in på den här läroplansdelen. Och man kan då, nu är jag då inne som Lina Seger då. Men om jag då loggar ut lite snabbt och så hoppar jag in som Samira tror jag hon heter. Så får jag då den här sammanställningen då på min startsida. Så att jag då ser de olika aktiviteterna. Det är en sak att göra det på. Jag kan också se här i förskolan tornet. Om jag då hoppar in på läroplan så ser jag då också den här sammanställning kring de olika lärområdena. Jag kan också då se på gruppnivå om jag hoppar in då. Jag vet inte om hon är inlagd på en grupp så kan jag, jo, det kunde jag. Så kan jag då även se hur man ligger till då kring de olika läroplansmålen. Så det är då två olika sätt då för att kunna följa upp det systematiska kvalitetsarbetet som rektor och som huvudman. Och då får man ju då översikt kring hela förskolan. Sean, vi låter att jag avbryter. Den laggar din sida där så vi ser ingenting på skärmen. Jaha, oj, då provar vi att göra om från början. Så, jag provar att dela igen. Så, ser ni nu? Nu ser vi. Vad bra. Då tar jag om det lite snabbt då. Så som rektor, då
Då kan man då se på i hela förskolan hur man ligger till kring de olika lärområdena exempelvis. Och man kan även då se då i själva gruppen. Och nu ser jag att vi kommer förmodligen dra över någon minut. Jag ber om ursäkt för det. Det var lite strul då med min mikrofon och så vidare. Så förskolan båten, och sen så kan man då se då på gruppnivå också hur man ligger till i det systematiska kvalitetsarbetet genom att hoppa in på läroplan. Och här kan man då se lärområden som jag var inne på tidigare och på undervisning. Så som rektor och huvudman så kan man då se på dels på förskolenivå, och man kan även då se på gruppnivå. Så, finns det fler frågor? Ja, Liselott undrar här hur många kommuner som använder Unikum. Jag har inget rakt svar på den frågan, men jag tror, synd att inte Annika är här, jag tror att hon skulle sitta där. Men jag tror att vi är upp emot, kanske du vet det, Ebba, hur många har vi? Jag tror det är cirka 80 kommuner, 80 plus kommuner. Ja, precis. För att enda siffran jag har i huvudet är att vi har över 1 miljon användare. Men 80 plus kommuner. Mm. Ja, och sen en fråga här om kan även vårdnadshavare använda sig av funktionen meddelande för att skicka input till förskolan? Som förälder så kan man då göra som så här då. Att om jag använder funktionen meddelanden. Nu ska vi se om jag kan göra det i någon grupp här. Personalbåten. Nu ska vi se förskolan tornet då, meddelanden då. Ja, nu är jag då inne som rektor. Om jag skickar ett meddelande då, låt säga att det är utflykt. Och det här är då en utflykt och den inträffar då nästa vecka. Och det är en hel dag. Förskolan tornet, och sen så är det då kanske några då härifrån bara för skojs skull. Skicka som viktigt. Så har vi en funktion här som heter tillåt kommentarer. Och det enda sättet då för föräldrar att kunna använda Unikum för att skicka ett meddelande, det är då om man aktiverar den här. Och då kan man då antingen skicka på sin egna sida och skriva kommentarer. Och detta är då så att man då som förskola, skola eller som organisation ska få styr på det, så att det inte skickas meddelande hejvilt. Men det finns också andra sätt för föräldrar att kunna kontakta varandra om det skulle vara så. Och det är då att om man då i isbjörnen exempelvis, om man då aktiverar och om man i samråd då med vårdnadshavarna har kommit överens om det, så kan man aktivera då så att vårdnadshavarna kan ta del av varandras uppgifter då i kontaktlistan. Så, det var det. Ja, har vi tid för fler frågor? Ja, absolut. Nu är det jag som har dragit ut på tiden. Så att ni som sitter kvar, ni får jättegärna sitta kvar. Och om ni har någonting annat så är det fullt förståeligt. Så då kör vi på här. Ja. En fråga. GDPR och säkerhetsklassat. Sekretess, då du nämnde att dokumentation följer med barnet. Fråga kring GDPR och säkerheter. Ja, jättebra fråga. Så att om man exempelvis är i en kommun som har Unikum eller... om man är då, låt säga en fristående verksamhet i en kommun som är Unikum, så går vidare till någonting annat. Så är det då på barnets sida som man bestämmer det. Nu kommer inte se det, men det är vårdnadshavaren som då bestämmer om dokumentationen ska gå vidare eller inte. På sina barns sidor. Och det är förinställt att dokumentationen inte ska följa med. Men en vårdnadshavare kan då bestämma att dokumentationen ska följa med. Så. Men i annat fall så är det förinställt på att det inte ska göra det. I annat fall, om man flyttar till en skola som inte har Unikum, så kan man då naturligtvis skriva ut dokumentationen i Unikum också och föra det vidare. Hoppas det svarade på frågan. Men kort och gott, så om det är någonting som vi tänker några extra gånger på och gärna när vi sover också, så är det just GDPR-frågor. Och det är därför vi då har våra servrar i Sverige då bland annat, för att då säkerställa då att vi har kontroll på våra egna servrar och den informationen som finns. Att dokumentationen tar ingen annanstans i någon server på Amazon eller dylikt som vissa av våra konkurrenter gör, utan vi har våra servrar i Sverige och tänker mycket på säkerheten, och bland annat så loggar man då in med BankID.
om man då har den lösningen. Men som enskild så har man alltid BankID som inloggningslösning. Så, det var ett långt svar på den frågan. Vi fortsätter. Ja, en fråga. Stödfunktionen. Jag tror att det är en fråga om kring stödinsatser. Ja. Mm. Om vi har det, tror jag. Ja, det har vi. Så att, nu idag så har jag inte begränsat mig dit. Vi har lite andra webbinarium, eller har haft andra webbinarium om stödinsatser. Så att jag kan i uppföljningsmejlet så kan jag skicka iväg då ett tips om tidigare webbinarier som vi haft om stödinsats. Vi hade ett jättebra då förra veckan då som Norrtäljes rektorer tipsade om. Och den ser då ut så här. Jag ska inte gå in mer på det, men här har vi då säkra anteckningar, anpassningar och särskilt stöd. Och i särskilt stöd då gör man då kartläggningar då på barnet då och så. Fler frågor? Ja, ni nämnde schema. Kommer det finnas samlad sida för alla barnen? Ja, om jag förstår din fråga rätt. Vi gör så här, jag hoppar in på unikum.net. För som sagt, den är inte klar än, så jag har ingenting konkret att visa. Ska vi se, unikum.net. Ska vi se. Scheman i Unikum. Förskola. Det kanske räcker att jag googlar på det här då. Tok enkelt att hantera barnens schematider. Så här kommer det då se ut. Att man då får samlat på sin första sida och sen så antar jag att det styrs då på hur man då har lagt upp sina grupper. Och man kan då se då en översikt på hur det ser ut framöver så att man ser att det är 4 som kommer exempelvis på måndag, 2 som är lediga på måndag och 0 som är frånvarande hittills, så att ingen frånvaroanmälda. Och så kan man då se framåt. Och som vårdnadshavaren kan man då se sitt barns grundschema, eller sköter vårdnadshavaren då enkelt då, sitt grundschema, frånvaroanmälan och ändringen av tiderna och informationen en annan hämtar. Så kort och gott så kommer man då kunna se framåt i tiden och man kommer kunna se bakåt i tiden då för att då kunna sköta schemahanteringen då i Unikum. Och man ska kunna se då mellan vilka tider som barn är närvarande, när ett barn är frånvarande eller ledigt, när vårdnadshavare meddelar att någon annan hämtar. Eller andra avvikelser från schemat. Och sen så har jag lagt in en egen liten, ett önskemål om att kunna se födelsedagar också så att man kan se det framöver. Så vi får se om de lägger in det i schemahanteringen. Men det är någonting som vi kommer utveckla löpande då under nästa år. Så. Fler frågor? Ja. En sista fråga här. Kan vårdnadshavare ställa frågor rent allmänt eller gå in och skriva själva att mormor hämtar? Ja, det kan de göra. I Unikum familj så kan de då, när de då hoppar in på närvarofliken så kan de då skriva ett meddelande. Vi kan då använda det här som exempel. Som ni ser, den här lilla kommentarsfunktionen där, det kan då vårdnadshavarna också skriva in. Så att man då ser när man kommer till skolan att det är någonting annat som händer. Eller om det är någonting som avviker. Ja, det kom in en sista snabb fråga här kring schemat. Om det kan ses på både platta och mobil. Ja, självklart. Bra, väldigt bra att det här kom upp. För i alla funktioner i Unikum har vi jobbat för att det ska vara responsivt. Det ska inte spela någon roll vilken telefon eller platta eller om du sitter på en dator eller om du sitter på din egna privata telefon heller, utan Unikum ska kunna användas i alla olika situationer. Och att man då loggar in med BankID helt enkelt då för att kunna komma in. Så det ska vara anpassat. Absolut. Det jobbar vi stenhårt på för att det ska vara anpassat till alla olika webbläsare och alla olika vad heter det, deviser. Fick inget annat ord. Ja, det var alla frågor där. Ja, men super. Super tack allihopa för frågorna. Och då ska vi se, vad har vi gjort med den nu då? Nu har jag tappat bort mig själv. Men vi avslutar där och om ni har några frågor så är det bara då att mejla. I uppföljningsmejlet så kommer det då stå lite mer kompletterande information så kan vi då
försöka se till att avrunda det här så att ni har tid att gå tillbaka till er verksamhet och göra det som ni är så himla grymma på. Och där tackar jag för mig och önskar er en fortsatt fin dag. Hej då allihopa!